torsdagen så såg vi visserligen bara små nedgångar på Wall Street, ett par tiondels procentenheter. Det brukar inte räcka till för att skapa någon större skräck. Men två viktiga, två tunga och två olycksbådande signaler blev till stora samtalsämnen här i New York. Det första var Goldman Sachs, jätteinstitutionen som varnade för nedgångar på marknaden. Och den andra var nyheten om att George Soros, förstås legenden inom hedgefonder, har börjat positionera sig. Han har börjat handla igen efter en lång tid av passivitet. En lång tid har han ägnat sig åt välgörenhet och den politiska debatten. Nu har han börjat handla igen och han har börjat positionera sig för nedgång i sin hedgefond. Illavarslande signaler alltså på Wall Street. Vi får se hur veckan avslutas. Det här är Gabriel Mellqvist för Börsmorgon i New York.